Hedlund. Ja! Bra Benjamin, bra hörna! Bra Bertil!
Chat, möt bollen. Gå på kanten, får du mot mål. Gå mot mål. Gå på mål. Gå på fel sida. Ja. Bra Bertil! Nu var han före i steget. Så så, nu stick Sonny, stick! Nu står Johanna! Ja! Bra Johanna! Andrea! Titta på bollen! Inte, nej, du får inte gå på så Sonny! Nu på kanten Johanna! Gå framåt Benjamin! Så ja. Gå med upp! Måste vilja ha bollen! Måste vilja ha bollen! Då kör vi till Viktor! Kör vi till Viktor! Sätta in mot mål, in mot mål! Ja! Bra Viktor! Bra Tobbe! Bra träff där! Bra Viktor! Vänt inte på vad ni ska göra! Slå fram Tobbe! Slå fram på Viktor! Spring mot mål Viktor! Tobias som är förut. Ja, så. Tillbaka. Vad bra Josefin. Ja, inte backa nu för mycket. Var med. Nej, gå på kropp nu. Bra Zacharias. Möt bollen. Så ja, bra spelat Andrea. Gå Benjamin, gå. Nu kommer det. Så ja. Redo. Nu måste vi tillbaka. Nej, det är på 3 år. Tillbaka Sonny! Håll med nu Marcus! Följ nu bara! Han beder han. Brotan där och så ger han här på. En man. Jag menar det bara att det är bort att gå på knockout. Upp till han vänder upp. Gå lite, gå framåt då. Ta ett lugnt. Ja! Det är Josefin. Jag var rätt snyggt på det. Jag var så det jag tänkte. Ja! Det är lugnt. Ja! Det är så att stå nu direkt. Nej men.